Center, nummer 4, Stockholm, spelar fysisk basket. Nummer 5, Tobias Borg, Södertälje, spelar Södertälje Kings. Nummer 6, Niklas Larsson, Solna och kör Solna Vikings. Nummer 7, Jonathan Persson, kom från Uppsala, spelar i Virtus på Lagen. Nummer 8, Kevin Tumba, spelar i Ulvi Basket, bor i Köping. Nummer 9, Fredrik Andersson, Skene, Borås. Nummer 10, Haise Smiley, kommer från Skene, spelar i Marbo Basket. Jesper Eliasson, Solna, spelar i Solna Vikings. Nummer 13, Hannes Evert, Malmö, Malmö Basket. Nummer 14, Sebastian Schüssle, från Stockholm, Lökeberg Basket. Nummer 15, William Asplund, Södertälje, spelar i SBK. Hej, jag heter William McGarity, kommer från Norrköping, spelar i Angelico Biela. Följ oss, här är U18 under EM, här i Bulgarien.